Välkommen till utställningen Kungens hjortar som är helt och hållet fotograferad i Jägersborg Dyrehave som ligger i Köpenhamn. Ett område på 10 kvadratkilometer som grundades 1669 av Fredrik den tredje och togs året efter när han gick bort av sonen Kristian den femte. Den består av mycket ekskog och bokskog som är i princip orörd sedan 350 år tillbaka. Och när träden dör får de ligga kvar och bli liv till insekter. Tillsammans med ett par andra områden på norra Själland så har det här 2015 blivit ett världsarv enligt UNESCO. Idag är parken tillgänglig för allmänheten året om. Och tillsammans med de 2000 hjortarna så rör sig 7,5 miljoner besökare årligen där. 2016 var första gången jag besökte parken och började fotografera hjortar. Och sedan dess har jag varit där 10 gånger. I parken så arrangeras varje år löplopp. Och många köpenhamnsbor använder parken som en genväg när de pendlar fram och tillbaka till jobbet. I min fotografi så vill jag hitta ett ljus i kombination med antingen situationer eller ett lugn som skapar ro när man tittar på mina bilder.